Hej där! Det har äntligen blivit dags för höstvandring. Jag befinner mig i Hökensås. Här var jag också för drygt 3 år sedan. Då gick jag norrut på Västra Vätterleden. Idag ska det bli söderut. Och då befinner jag mig också på Europaled 1. Som jag har gått stora delar av nu faktiskt. Och idag är det jag i singular. För jag fick lämna sambon hemma med ryggont. Så det blir lite nya spännande saker för mig att prova på. Första biten så ska jag ta mig till ett vindskydd och hoppas att jag kan sova där. Det är bara ett par kilometer. Okej, jag är vid en fiskesjö. Så jag börjar med att bära bort det här 50 meter till soptunnan. Ja men hej! Alldeles ensam är jag här vid Ibbesjön. Och ingen täckning. Jag är 1,5 kilometer från Hökensås. Och har ingen täckning. Jag har låtit madrassen pumpa upp sig. Jag har filtrerat vatten. Jag ska äta det här. Det är våra blandade torkade rester som vi hade kvar i frysen. Jag har ingen aning om vad det blir för mat. Men ja, jag får ägna mig åt den en stund. Det verkar faktiskt helt okej. Linser, ris, ost, ärtor, beef jerky, purjolök. Ja men det var nog allt tror jag. Man är inte så kräsen så här ute fast jag inte hunnit bli så hungrig ännu. Det är ganska fint här vid Ibbesjön. Men det är ingen badsjö direkt. Det verkar vara gyttjigt. Okej vatten dock. God morgon. Det var 1 grad på morgonkröken. Och jag har ju slimmat packningen för att orka bära den helt själv. Verkligen inga vintergrejer med mig. Så jag fryser, det gör jag. Fast uthärdligt är det. Och titta vilken morgon jag har vaknat till. Här är en ganska bra vy över hur det ser ut idag och i större delen av Hökensås naturreservat. Det är istidsterräng med gropar och sandåsar och för Sydsverige ovanligt mager terräng som gör att det är tallskog. Det är väldigt lättgånget och rätt fint. Det är sjörikt, riktigt sjörikt första delen av dagens etapp. Så att efter ungefär 1 timme har jag kommit till söta Stora Öjasjön. Och där borta ser det ut att vara en rastplats med folk vid. Fiskare antagligen. Nästa sjö, inte alls långt efter, heter Nordvattnet. Nordvattnet anknyter inte helt överraskande till Sydvattnet. Ser ni vilken dag?
Man betalar med väldigt kalla nätter så här års. Men jäklar vad fint idag. Oj, oj, oj. Vindskyddet vid Svedån är jättefint. Jag tycker att det är viktigt att det finns vatten där man slår läger. Och så här års är det gott om vatten i ån i alla fall. Men det kan ju vara annorlunda mitt på sommaren. Det har varit ganska steniga körvägar ett tag. Och platta gallrade tallhedar. Ganska trist. Men nu ser det ju så här skojigt, åsigt och gropigt ut igen. Och skönt underlag att gå på. Och fortsatt samma underbara dag. Det blev lunchpaus här vid Gagnån. För jag behövde få tag i vatten. Och först fick jag bara upp geggamoja. Men ja, det är fint vatten här. Jag måste ha gjort något galet bara. Jag har gått 15 kilometer och har ungefär 7 kvar till vad jag hoppas ska vara ett vindskydd som jag kan sova i. Titta här, vad fantastiskt fint det är i Södra Kroksjön. Vindskyddet tillhör Habo fiskevårdsförening. Jag hoppas att det inte ska vara någon fiskare som kör bort mig. För det är campingförbud också, så jag måste sova där. Oj, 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 vilken tidig eftermiddag jag fick här vid Södra Kroksjön. Där var det solsken sen jag kom hit, rakt in i vindskyddet. Det är vindstilla här. Jag vet att det blåser och att det blåser ganska kallt. Men här har det bara varit ljuvligt. Nu är det inte så långt kvar innan solen börjar smyga bakom träden här. Men jag tackar för den här kvällen och för den här dagen. Det är bara mina ömma fötter som är lite problematiska. Men så här långt går allting bra. God morgon. Det var inte riktigt lika kallt i natt, det var 3 grader. Och så var det någon som hade lämnat en gammal sån här typ 2 kilos sovsäck i vindskyddet. Och först tänkte jag väl att, jaha, varför det? Och så kom jag på att det var för min skull. Så jag har verkligen haft det varmt och mysigt i natt med den ovanpå. Och sen tänker jag att vindskyddet kanske faktiskt hör till leden trots allt. För det, ja, förutom att parkera intill så kom ingen fiskare riktigt nära egentligen. De höll sig bakom och på avstånd. Det gick väldigt, väldigt bra att sova i alla fall. Idag har jag bokat en stuga på Mullsjö camping, så dit ska jag gå nu. Vid Hornsjön visade det sig finnas ett vindskydd till. Ja, det ser ju ganska nytt ut för där hade jag ingen information om. Väldigt fint och alla arkitektstudenter som är ute i naturen och försöker hitta på nya designer. Jag är ledsen, men det optimala vindskyddet är redan uppfunnet. Inte så arkitekturellt spännande kanske, men funkar ju toppen. Ja, men så fint här också. Lite hus och en väg. Men strålande omgivningar. Oj, vad fint.
Även när terrängen är så här intetsägande så är det faktiskt mestadels väldigt skönt underlag på den här leden. Snabbt men inte slitsamt. Det ligger kvar lite dis en bit in på förmiddagen här. Men det har blivit en fin dag idag också. Det var några tråkiga kilometrar på vägen. Vägen var okej, men det var mycket hyggen. Nu har vi kommit in på en liten stig. Det är fortfarande en fin stig, men det är lite upp och ner. Så där det går lite långsammare. Och så tror jag vi har lämnat istiden bakom oss. För det känns som mer fast mark under fötterna. Och så är det blandad skog med björk och gran mest. Puh. 16 kilometer blev det innan jag tog en liten lunchpaus. Och det var ju för långt, men det är bra för det är ändå 9 kvar. Och jag vet ju av gammal vana att mina eftermiddagskilometrar är dubbelt så långa som förmiddagskilometrarna. Men ni ser hur vädret har blivit idag igen. Ja, vidare mot Mullsjö. Okej, nu har jag ett GPX-spår som pekar höger. Och jag tror faktiskt jag chansar på det för det ser mycket roligare ut. Ja, det var väl dumt kanske. För mitt spår fungerade inte alls. De har nog byggt husspår eller något. Men jag hoppas jag hittar fram ändå. Åh, vad fel det blev. Jag skulle navigera utan orangea ringar. Skäms på mig där. Men nu har jag hittat in på den här stigbiten i alla fall. Som gör att jag slipper gå bara väg in till Mullsjö. Så då är det värt det. Ja, men här är det ju urgamla markeringar. Så leden har alltså gått här. Nu bara hoppas jag att det inte är något hinder som jag inte har upptäckt ännu då, som gör att den inte gör det längre. Och plötsligt gick jag in på leden igen. För då var leddragningen mycket roligare än mitt spår. Så jag fick mycket skog på slutet. Gud så skönt. Då har jag kommit till Hotell Mullsjö. Vilket betyder att jag har gått färdigt Västra Vätterleden. Och så ska jag ta mig in på Sjuhäradsleden. Så där ja. Jag har hittat fram till min stuga på Mullsjö camping. Jag ska ta en liten tur runt den sen. Och jag tror jag har fått den bästa. Det kommer vara sol hela eftermiddagen här. Och så här års så tackar man ju ta emot för en sån sak. Värre i värmeböljan kanske.
Men det var ganska långt för mig idag med 25 kilometer, men jag tycker det gick bra. Fötterna är i bättre skick än igår, även om jag inte kommer kunna gå på dem nu förrän imorgon bitti. Ja, men det gick bra. Här är utsidan med min underbart soliga veranda som jag inte behöver lämna förrän solen går ner idag. Jag bokade den billigaste lilla stugan. Och så visar den sig ha pentry. Den har tv bakom kaffebryggan, men dock. Det skulle vara 4 bäddar, det kanske är en under där. Där är 2 och här är en. Det räcker med en till mig. Och dessutom har jag egen dusch och toalett. Jag som trodde jag bara skulle ha en liten hytt. Och inte behöver man städa heller. Det kanske har gått ur tiden och kräva att gästerna ska göra sånt. God morgon. Jag sov ju inne i natt som jag redan har sagt. Och det var något tur. För nu är klockan 9 och det är fortfarande frost ute. Lika fint som det har varit tidigare. Jag är inne på Sjuhäradsleden. Och jag har inga förväntningar på den, för den verkar förutom de första 5 kilometrarna här från Mullsjö i princip gå på väg. Idag ser det ut som stora landsvägen och jag hoppas att det är grus som det står så jag inte ska gå 15 kilometer asfalt idag. Men om jag hoppas på det värsta så kan jag väl bara bli positivt överraskad. Det är till att passa på att njuta av den första halvmilen idag. När man går inne här i ett populärt friluftsområde. Åtminstone stod det väldigt många bilar parkerade här ute när jag kom igår. Och visst, här är jättefint. Nere vid sjön Stråken. Och en liten badplats. Trollsjön är nämnd som en av dagens höjdpunkter. Och nog var det häftigt att komma hit med älvdansen. Titta vad vackert. Och titta vilken dag jag har igen. Så har det blivit dags att korsa Stråken.
Det var ju faktiskt bonus att få vandringens finaste bit så här på morgondag 3. Annars beskrivs ju Sjuhäradsleden egentligen med 3 meningar. Det är fint, det är mest väg och den är inte kvalitetssäkrad av Västkuststiftelsen. Så där var det slut på det roliga. Om jag inte hittar några kor så ses vi väl i Årås. Jag ska ändå försöka fortsätta njuta av den här fantastiska dagen som jag har. Magiskt är det. Det blir en liten paus här vid bängen. Det är märkligt lågt vatten i sjön. Annars var det väldigt fint här, en liten rastplats. Hej alla kotjurar. Alla stirrar ni på mig och ingen vill hälsa. Kom! Nej, den var låst. Men jag får en fin sista paus här. Under en alm tänkte jag säga. Lind tänkte jag sen, men den har inga lindfrön på sig. Alm. En fin paus i alla fall. God kväll. Då har jag tagit mig fram till vandrarhemmet i Årås. Och jag får ju säga att jag inte riktigt förstår varför man har en vandringsled som bara går på landsvägen. Men en sån här dag, alltså det är omöjligt att inte njuta var man än är. God morgon.
Det var rejält dimmigt när jag vaknade. Men nu ser det ju ändå ut som att det lättar upp till en lika fin dag idag. När jag har närmare 3 mils vägvandring till Ulricehamn. Kombinerat pariserhjul och giljotin tror jag det här är. Körlingared har jag varit. Knätte har jag varit. Ulricehamn ska jag, men det är mer än 13 kilometer för mig. Framme vid Böne kyrka har jag gått en etapp till på Sjuhäradsleden. Men det är lite jobbigt för mig. Jag ska gå en till idag. Och den är 16 kilometer. Men jag tror på. Jag har mött en vandrare idag. Här har han varit. På
grund av lösa hundar har vi för din säkerhet gjort en tillfällig omdragning av Sjuhäradsleden. Följ skyltningen med pilar och snitslar i orange så hittar du rätt. Så där, då var den avklarad. Det som blev en solovandring när jag har kommit fram till Prångens camping i Ulricehamn. Sjuhäradsleden, ja men etappen från Bönekyrka och hit var rätt okej. Det var mer små skogsvägar och stigar än vad jag trodde. Men nej, den får nog Europaledsvandrarna ha för sig själva tror jag. Allting har gått bra. Inga skrämslar någonstans. Och de här dagarna jag har fått utan att planera utifrån väderrapporten. Ja men underbart. Så det var det för september. Ha det bra. Vi ses. Hej då.